Hej bloggen, jag ber om ursäkt. Lampan, den här lampan funkar bara, det är inte den. Så jag tror inte att, jag vet inte om man ser så bra. Men jag fortfarande, tycker fortfarande att det är jobbigt att jag spelar in i toaletten. Men jag har inget annat val liksom, annars kommer det bli jättemörkt. Och jag gillar inte när mitt ansikte ser mörkt ut. Alltså jag känner mig, jag tycker mer om det är ljust än mörkt. Det jag tänkte prata om i den här videon var hur det är att pendla och sånt där. Det är så att jag pendlar till Västerås och då tar det en timme. Och en timme, det är ganska mycket faktiskt. Vissa de tar, det tar för dem en kvart, 20 minuter. Men för mig det tar en timme. Och ibland när jag tänker så, alltså förut när jag med min familj brukade åka till Västerås med bil, då brukar jag alltid sitta så här typ i baksätet och bara mamma när vi är framme, pappa när vi är framme så här. Så brukar det kännas som det var evigheter. Och det var liksom man åkte dit typ en gång per månad eller per år eller vad det är. Men jag kan liksom inte fatta att jag åker dit och hem varje dag. Förstår ni? Jag spenderar 2 timmar av min dag på att åka dit och tillbaka. När jag skulle, vad heter det, välja gymnasium när jag gick i nian, då tänkte jag lite så här, hur är det att pendla, är det jobbigt, är det kul? Eftersom att jag visste ju att, jag tänkte inte bara, åh det kommer bli jättekul, för att jag är en sån person, jag vet att jag kommer komma fram till någon period där jag tycker att det är jobbigt. Så att jag kommenterade jättemånga bloggar, hur är det att pendla, hur är det att pendla, de som jag visste att de pendlade, och det var ingen som svarade. Så att jag tänkte att det här blir en video för er, det är en video som jag behövde innan jag skulle välja gymnasium, och det här till er som går till exempel i nian. Det är, ibland är det kul att pendla, ibland inte. Många tycker att, många som pluggar mycket, alltså har mycket läxor, de tycker att det är bra att pendla för att då har man alltså tid på sig att plugga liksom, bara sitta på tåget eller bussen vad det är och bara plugga. Men jag, alltså jag får inte så mycket läxor faktiskt, och jag kan inte bara sitta och plugga på ett tåg. Alltså jag känner så här, jag orkar inte. Då när jag kommer på att jag kan plugga, då är det liksom ingen idé att ta upp böckerna eller datorn eller vad det är. Och de flesta bara läxor eller vad det är på datorn, det finns ingen internet på tåget. Jag tycker att ibland är det mysigt att åka tåg. Det är roligt att åka tåg när det är mycket folk. För att oftast då, när det är mycket folk, då är det liksom ganska sent. Och då är det oftast så att man är jättetrött och man har bara roligt och man skrattar och det var kul. När det är jättelite folk, då blir det såhär, men jaha, vad ska jag göra nu? När det är mycket folk, man sitter och tittar på folk och så här, och så kanske man tänker massa. Så jag har roligt alltså när det är mycket folk. Och sen något tips också till er som ska plugga. Ha alltid, om ni har någon favoritserie eller någon föreläsning du brukar titta på. För mig det går inte att kolla på en föreläsning, som att man kan inte ha YouTube. Man kan inte ladda YouTube och sen se det på, man kan inte ha YouTube och sen se det på tåget, för att det behövs internet då. Så jag brukar kolla på Vänner, alltså Friends eller någon annan serie. Så jag brukar kolla på någon serie eller någonting man tycker är liksom kul. Ett annat tips det är att hitta någon sån här tågkompis som du brukar åka med, för att det är då det är kul. I början så jag brukade pendla med Saga, sen började hon skola och vi hade alltid jättekul på tåget, satt alltid och skrattade och skojade och så. Så att det gör att det blir roligare att åka tåg. Och någonting som oavsett vem man åker med, man kommer ändå må dåligt, det är på vintern. Alltså speciellt om man börjar tidigt, då blir man verkligen faktiskt deprimerad. Man mår jättedåligt, speciellt om man ska gå till tåget och det är långt bort. Alltså det, man mår jättedåligt. Det är mörkt, det är tidigt, man är trött, man fryser. Och sen är det liksom läskigt. Så på vintern, oavsett vad du gör, du kommer ändå må dåligt. Så det är ingen idé att jag gör någonting. Alltså det kan vara kul som sagt att åka tåg, men oftast är det att man bara inte orkar. När man har en så här, kollar på någon komediserie eller så. Min! Vad vill du? Jag gör ju en video. Jag kör alltid. Hallå! Ska jag säga? Men sluta! Jag har några tips till er som pendlar och har tråkigt på tåget, vad man kan göra. Nummer 1. Du kan ta med dig ditt plugg och plugga, speciellt om det är lång tid mellan
din skola och ditt hem, eller ditt jobb och ditt hem, då får du mycket gjort. Tipsvå. Ladda ner, som jag sa i början av videor, alltså flera serier. Om du åker en tåg i en timme och ditt avsnitt, det som du tittar på, är 20 minuter. Ladda ner typ 3 avsnitt, så har du 60 minuters någonting att titta på, så då tänker du inte på tiden. Tips 3. Ta med dig någonting att äta, för att då blir det liksom, man tänker, man kanske blir hungrig och så. Då sitter du och äter och du kopplar bort att du sitter på tåget, utan du sitter bara och äter, och det är faktiskt kul att äta. Tips 4. Hitta någon du åker med, det behöver inte vara någon som går på samma skola eller någon kompis, utan hitta bara någon, om du ser någon som ser intressant ut, titta hej och sådär, och så kanske ni byter nummer, och så kanske ni bara, hej, när åker du imorgon, så åker ni samtidigt. Det gör, alltså det blir roligare att åka när man har någon att åka med. Om du åker tåg tidigt, då behöver du inte må jätte dåligt dagen innan. Så här, om du åker tidigt, jag kommer inte hinna sova mycket, för att man kan faktiskt sova på tåget. Försök att hitta ditt sätt när du, alltså, när du sover. Jag har för mitt sätt som jag inte sover på, och jag tycker att det underlättar. Ibland man somnar när man har åkt, så är man framme när man vaknar. Tips 4. Det är liksom, du är inte den enda som pendlar. Det är jättemånga som pendlar, speciellt jag åker, när jag åker tidigt, då åker jag med jättemånga, alltså tåget är helt proppfullt. Och då brukar jag sitta och tänka så här, tänk att alla de här upplevde samma sak som jag känner. Och därför så, det underlättar när man känner att man inte är ensam. Alltså jag är inte den enda, och jag har faktiskt valt att göra det här. Och jag känner för att det underlättar när man tänker på att jag inte är den enda som går igenom det här jobbiga, eller vad man ska säga. Det där var några av mina tips. Om du har några andra tips så kan du gärna kommentera. Och jag tycker att jag har pendlat i typ över ett år, och det kommer vissa dagar när man känner att det är jättekul, vissa dagar inte. Jag har missat tåget några gånger, inte alltid. Jag kommer alltid i tid, för att det är jobbigt att missa tåget. Ibland har det varit att man har sprungit i tåget, så drar man tåget så åker det typ iväg. Så ja, det här är mina tips. Jag tycker att det är värt att pendla om skolan du går på är bra och om det inte finns i din stad. Så det är värt det, och du kommer känna det sen när du får till exempel ditt drömjobb eller så. Jag hoppas att min video kommer att hjälpa dig. Alla känner olika. Vissa av mina kompisar tycker att det är kul att pendla. De tycker att det är en bra, vad heter det? Det är bra sätt att koppla av, och det är bra, det är ett bra liksom, det underlättar för ni som är, som har mycket plugg, som att då har ni tid att plugga på tåget, sen när ni kommer hem så kan ni ha kul och så. Hoppas att ni gillar videon, så här finns det. Alltså jag ska bara visa er, så här ser det ut varje gång jag ska spela in en video. Alltså, min mamma hatar mina videos här bara för att, vad heter det? Badrummet blir alltid kaos efter att jag lämnat det.